Hi everyone, welcome to Sångsittan Art, me Annika Göran Rodell, my blog about artful leadership for change, and conversations in the blue sofa, together with my mother, Gerd Göran, artist, 103 years old. Hallå där! God annandag jul. Ja, vad trevligt. Ja, det har varit så fin jul. Nu äntligen. Ja, det är lugn och ro. Förra veckan låg jag i covid. Ja, att vi kom så väl, så att vi kom undan så fint och ingen blev sjuk. Mer än jag. Nej, det tycker jag att vi, det gjorde vi faktiskt bra. Men man fick ju hålla sig på sitt rum. Ja, det blev lite isolation. Ja, det blev det faktiskt. Men att det gick härligt. Mm. Över nu. Jag vet att du har ett tema till idag. Ja, det är så här att varje jul så dukar jag upp på den gamla kistan Madonnan med alla sina vänner. Madonna med sina vänner, det är en slags krubba alltså. Ja, en krubba. Då tänkte jag vi kanske ska gå och titta på den då. Ja, det gör vi. Okej. Ja, nu är vi framme vid krubban. Och det är Madonna med barnet och omgiven av alla sina vänner. Och från början, det var utspritt, det stod i fönster, i skåp och på hyllor. Och när jag samlade ihop dem så blev det den här krubban. Och det gör jag varje år och så åker de ner i kistan och kommer upp igen till nästa år. Gertrus. Driven i koppar av Niklas. Och vi ser hästen. Det var Bengt hade mist sin ena hand och han skulle bevisa att det gick att göra snida med en hand. Vem var Bengt? Bengt är Niklas bror. Så att det var ju ett väldigt öde för honom, men han gav sig inte. Och sen har vi en dalahäst. Dalahästen. Och så har vi kossan utav Jeppe Nilsson, en konstnär i Dalarna. Som jag träffade hans fru och så fick jag kossan. Och den är så roligt, den vänder på huvudet. Och så har vi jag tror det är finska fåren vi har fått. Och så är det ängeln som Jörgen gav i julklapp. Det var en fin från en berömd verkstad. Och så hade Eva hade varit i Tibet och fick med sig ett ljushållare som står framför Madonna. Och också den här korset, eller vad ska jag säga, det var också med från Tibet. Så det ger en andlig törst i det här bordet. Och så är det Madonna då? Madonna och barnet står här. Den är ju huvudpersonen och störst. Och jag köpte henne i Krakow när vi var där på konstresa i Värmlands konstnärsförbund. Och så är det Elisabeths docka. Och så är det tomten som jag fick till. De är alltid med där. Och så är det en katt och en blomma. En katt, den kommer från, vänta, vad heter det? Storfors, finns det någon mer ort där? Kristnaholm. Ja, i alla fall så hade jag utställning. Och blomman, den kommer ifrån, fick jag i någon julpresent.
Och den tycker jag är en ökenblomma som står här. Varför har vi den? Och så är det katten jag som står där och ser det. Och jag älskar de här figurerna, jag är så glad när de kommer upp. Och så den fina duken bakom den, när jag hittade den har jag fått i Oslo. Där invandrarna har sina affärer med fantastiska saker. Och det är en tunn, fin sjal som är under det hela. Fina mönster. Ja, nu har vi tittat på din krubba. Vad berättar den för dig då? När du... Ja, den ger mig en väldigt stark... Det är julen. När den, eller det är till advent sätter jag upp den här. Och det är en tradition som jag känner är så stark för mig. När de här får komma upp och tala för sig. Och så då blir det jul? Liksom. Jag går ofta fram till dem och tänker efter var och en av sin historia och sin person som jag har känt. Så då blir det jul? Ja. Hur länge får den vara kvar då? Ja... Den är kvar ganska länge, men 20 Knut är det väl dags att plocka ner den igen. Då åker den ut. Då åker den ner i kistan. Ja. Den bara kommer under locket. Ja. Ja, så det är lätt att hitta dem. Ja, men då så. Nästa gång vi ses, då är det ett nytt år. Det är det. Det går, vad blir det, 23? 23. Ja. Så kära vänner, vi tackar för idag med hälsning från Sångsytan Art och Julkrubban. So thank you for being with us and we hope we see you in the next year. Bye.